slender, vind ik. Het is ook ik zeg, hè. Je hebt je camera op Lindberg, hè? Het is heel wichtig dat je dat wel leren in eindzitten hebt. Het komt heel veel voor je. En dömen is heel erg om het voor je nästan in livet. Men wel snurrar sig inte bara om den goda gången ska hålla fram eller inte. Det snurrar sig även om vad för slä av samfället vi vill ha. Onkel Flocker lovar redan nekv. Det är uppskott som är ofutsäga som för att kosta mer än 1 miljard. Och vällyftande är det helt inte futsäga. Men det är fullständigt absurd att jag hade pengar till åken ödlo. Och vi äger ödlo av pengarna så man kanske bara tvejda där borste till det är helt farligt. Det sier eisene at det løser ikke arbeid i førjo. Allikevel så blir arbeidsløsen medlagt, og omgang til å ha som jeg først har haft et arbeid i førjo til å våkne. Det sier at det løser ikke å ha en vinnefyrtøk i førjo til å forstreve. Allikevel er vinnan med stor iverskott, og omgang til å ha som jeg har fyrtøk over setter av stålen, som det er seneste 4 årene. Og det sier at futjørstøringen er i ålei, at det er ikke skil av hvordan vi bruker pengene. Allikevel har landskassen haft iverskott av kvörjonare och vi har betalt jävla nekt ner i skott. Som jag säger så vill jag tjukla om enstäklingen som det heter. Men det är ingen kipan som har gjort mera för enstäklingen än välfärdsstaten. Och det är ingen flocker som ger mera för välfärdsstaten än Janarflocken ger. Tui väljer jag Janarflocken. Jag väljer han tui att han alltid vill trycka att vi får flera kvikar och goa händer i dagstånarna, i folkaskolan och i hälsoröktena. Och jag väljer han till att han anser ett pengar som vi dödlar oss hemma. Jag väljer han ägstene till att han tycker att det som vi tar efter först och främst fel till det som har störst om törrbåten. Till att nyttar han inte mer att ha ett gott liv hvis grannen kommer inte är möjligt att ha ett gott liv. Och till nyttar han inte hvis fralser till sommon är fångslig till att han är nekv. Jeg velger Janarflasjen til at jeg vil at alle skulle ha samme livsfrelse som jeg fikk. Det burde du ha i sin kjørste.